Vad gör vi? Vi är på väg till Gotland och jag mår redan lite illa. Jag har aldrig varit på Gotland förut. Nej, jag mår lite illa. Mår illa, älskling. Mm. Jag ska i alla fall sitta och redigera lite, hade jag tänkt. Det tycker jag. Vi spelar Jensi. Vad mysigt. Ser du att det är min kamera? Är det din kamera? Ja. Ja. Det blir ju jättebra. Visst? Ja. Har du skaffat den nu? Nej, det är ju bara att jag alltid får filma med displayen nere. Jaha. Men det är bra, då är det aldrig någon som kollar in i viewfinder när man filmar. Ja, jag fattar. Bara, hur ser det ut? Hur ser det ut? Exakt. Vill ni säga hej? Kan vi bara vända? Och det känns som ett gammalt par. Vad ska vi göra då? Vad ska vi göra? Vi är framme i Visby om 30 minuter. Och sen därifrån har vi typ 20 minuters bilfärd. Det känns ju rätt lagom. Vad virkar du nu? Jag har inte bestämt. Vet jag? Vad är det för liten kant? Det är ju kanten. Halsen. Ja! Oljan, hårpackningen och livin. Välkommen! Flera var i rumpan så någon sover. Här ska vi sova. Ska vi bädda? Snart så. Snyggt. Tack. Vi har tv. Vi har en säng. Vi har soffa och fåtöljer. Och vi bor liksom på den ena övervåningen. Okej, det är en bibla. Till dig. Men vadå? Det är en bibla. Bibel. Bibla. Bibla. Bibliotek. Ja, bibliotek. Har du löst bibla innan? Jo. Men bibla förknippat med dig tänker jag på bibel. Jesus Christ. Jesus loves you. Jag vet. Vi är... Jag ska stänga av ljudet, vänta. Vi är alltså på Gotland från lördag till onsdag för att Tina har hyrt det här huset till Millie i 2 veckor som en 30-årspresent. Och vi ska vara med här i typ 4 dagar. Mysigt vi ska ha! Och Eden är på Gotland för första gången. Det ser ut som Skåne, tyckte jag. Det är ju, alltså, det är ju typ i samma våglängd-ish. Jag menar på att det var inte några berg eller grejer, utan det var ganska platt. Precis som man råkade på Vision Skåne. Mm. Och det märks att man är söderut i Sverige nu, för det är kolsvart ute. Och vid den här tiden hemma i Stockholm så är det ju typ fortfarande ljust. Alltså solen går ju knappt ner. Det är ju detta jag är van vid, liksom. Det känns ju himma. Spegeln. Nice. Spegel, väggen där. Säg till mig. Fattaste. Tjejerna. Du sa bra. Mm. Det är den. Titt lök i det efter att... Man är lite sleten nu. Mm. Så att vi ska nanna kudden. Och så kanske ni får en liten house tour imorgon. Visar du vad jag virkat? Nej, men jag kan visa imorgon när det är dagsljus. Ja, då kan jag på med den. Mm. Och det kommer nog bli... Åh gud vad hård den här sängen är. Det kommer nog bli lite begränsat hur jag filmar de andra, för att det är inte säkert att alla vill vara med på YouTube, men ni ska få hänga med. Vi fick ta madrassen ner och dra upp den hit också. Lägga madrassen och sängen. Den tar vi. Lite jobbat, älskling. Det är ingen fara. Välkomna till dag 1 på Gotland. Det är ganska molnigt idag, men jag tänker att det är lite bra, för då kan vi åka och handla. Vi kan åka in till stan och käka brunch. Och så kan vi bona in oss lite. Och sen kan det bli fint väder. Men här är huset vi bor i. Vi bor vid... Jag behöver inte säga exakt, men någonstans vid Tofta typ. Så att där står bilarna. Här har vi en liten uteplats. Här har vi liksom en stor åker. Och tydligen ska det gå får här
Jättestor tomt. Åh, kolla hästarna. Eller är det kor? Jag ser inte om det är hästar eller kor. Långt där borta. Ja, där kan man också ställa bilar. Så det här är vårt hus. Så vi börjar med här ute. Det finns en inglasad terrass. Så nice. Perfekt om jag vill hänga ute. Och det regnar. Och här kommer man in. Nu filmar jag här. Så här finns det en trappa upp till ena övervåningen. Och där bor Tina och Millie. Här är toalett och badrum. Här har vi köket. Och Eden har precis duschat. Och borstat tänderna. Och borstat tänderna. Här har vi stora allrummet. Öppen space. Och här har vi trappan upp till vårt rum. Så här sov vi i natt. Och vi var ju så dumma så att vi hade ju liksom öppet fönster i natt. Eller igår kväll så hade vi lampa tänd. Så det var fullt med kryp. Men som tur är så är det någon spindel som byggt ett spindelnät där. Hej hej! Det är så himla högt i tak, det är så nice. Det är 1, 2, 3, 4 sovrum. En toalett, kök. Finns inte internet. Men vi har 5G, dock en plupp här. Men det här kommer bli bra. Jag är nöjd. Så att nu håller vi alla på och duschar i oss ordning. För vi tänkte att vi ska åka in till stan och typ käka brunch eller någonting. Sen ska vi handla. Hälsa på Tinas föräldrar. Så det blir en utflyktsdag idag. Mm. Och jag vill så gärna ha ett vitrinskåp hemma. Ja. Du får ju tyvärr inte plats riktigt. Nej, det är lite trångt hos oss. Men vad är det där? Vilken tunna. Vi åkte in på en loppis. Kanske inte kul. Jag kommer drömma om det. Och massa böcker. Kolla, det är ansiktet där. Men fy! Kika under och filma där. Har vi ätit en bild under? Alltså den där är hemsökt. Det är den som tände tvn i natt. Har massa gamla... Kolla vad extra, det är typ Omar älskling. Heter det? Vad heter det? Omar. Omar? Omar. Omar? Någonting liknande. Nej, det kanske är något. Men det ser, alltså, jag vet inte vad det är annars. Nej. Där ser det ut som en mygga. Men... Det kanske är orm. Var den inte lite kul? Jag har aldrig sett en sån här tavla innan. Den ser riktigt mystisk ut. Tavlan? Ja. Kolla, det står slingar. Samma att den är typ hemsökt. Ja, det där är ju Stockholm. Är det? Stockholms stadshus. Jaha. 3 kronor. Jag handlar alltid här. Jag har lite smycken. Ja, du hittar smycken? Ja. Nice. Ibland hittar man så riktigt, riktigt fina saker. Nu vandrar vi in i Visby. Hur känns det? Jag tycker det är fint. Det känns bra. Loppis. Kolla. Wow. Och mer blir det. Också att vi sitter på Eden. Med Eden. Jag tog på rabatten. Åh oh, vad nice, jag är taggad på burrata. Alltså ser du hur gott det är? Och nu kommer ju detta mini tacos. Ja just det. Där har vi din taco. Tack. Och en taco till. Ja. Och Millie bara. Det blev en bra lunch det här va? Du, det här kan inte bli bättre. Smart och måltid på er. Tack. Vi måste ta mer bilder på dig än mig. God. Vi kan ta massa bilder på er. Åh, gullig. Man brukar ha en sån här bok som man får lägga sina tankar i. Så pussar de ut där sen i vattnet och brinner. Det
var du som svor i kyrkan. Genan om något var det ju vet att. Och då är det okej. Oj. Ja, här får man ju plats många. Det här är en ganska konstigt. Det här är ju en sida. Ja. Här kan man ju bjuda många gäster om man ska gifta sig. Alltså, här hade jag kunnat gifta mig. Alltså det är den enda kyrkan man tänker att man ju gifta mig. Och de brukar ha så här en HBTQ-avdelning också. Jag vet inte om de har tagit bort. Är det en flyg? Alltså en avdelning i kyrkan för? Ja, men så brukar de, för de har olika sektioner med så olika grejer, så brukar man ha såhär HBTQ. Så de är såhär Förstår ni också att de har byggt den här kyrkan utan modern teknologi? Mm. Det är också så här. Alltså det är det jag tänker tänka när de har liksom byggt upp detta. Ja. Och så har de gjort det liksom. Tänk er de ruinerna som är borta. De har ju också haft såna här valv i taket. Det är så sjukt. Det är där prästen står och predikar. Vad var det du sa om det här trädet, Millie? Den har byxor. Ja, den har byxor. Det är verkligen midja där. Eller låg midja det. 90-talist. Eller början av 2000. Oj! Mm. Oj! Något här. Vad sa du då? Ja, den här. Men också att den har några så här enstaka grenar som sticker ut från den. Jag såg inte ens. Det är som man kunde ge sina kompisar när man var liten, en gurka med typ såhär geléhallon. Ja, men vet du, så där ser den så lite ut ibland. För ibland så är det typ en fjong som sticker upp här bak. Oj, är det där aloe vera? Vad skulle det annat vara, tänker jag? I don't know. Akta så inte sticker det. Jag gjorde det. Ah. Ja, de är aloe vera. Men den är inte vass här på. Nej, det var på sidan. Jag tror ju om. Men aloe vera har så här taggar på sidan. Ja. Jag älskar den. Den ser liksom fluffig ut. Och titta bollarna. Vilka bollar? Där uppe. Nej men alltså ju mer jag tittar så det ser ut som sådana där rör man har när man badar i bassänget. Apskräck. Brödgran. Ja, jag förstår att det här är en apskräck. Men gud, har någon dött? Nej. Det ser ut som en lite minnes. Vad sjukt att ha en minneslund i botaniska trädgården. Ja. Och det där var häftigt träd. Med grenar som bara hänger. Det här är så här filmträd. Känns som att man kommer in i Narnia. Pocahontas. Ja, Narnia var väl lite off. Pocahontas, ja, detta är ju skitkul, denna ruinen. Storloff. Ja, gud ja. Det här är mer Narnia. Men här får man inte gå in. Men kameran kommer in. Jobbigt att tappa kameran här. Ja. Det vill vi inte. Är det här du bor? Ja. Den är verkligen pytteliten. Men det är som om de liksom glömde att det skulle byggas en väg här. Så de bara, oj. Men det är väl ett fönster. Jag tror inte ens att de öppnar den längre. Men det är ju många dörrar här som är väldigt små. Ja, det bor väldigt korta människor här. Ja, kanske. Man kollar den här dörren, den är ju också pytteliten. Mm. Vi kan ju gå längs med vatten om vi går ut där vid kärleksbåten. Om du ska testa gå in genom den dörren. Mm. Och så är det ju upp ett steg till. Men är det orden någon här? Det känns jättedumt. Du inte ens ett dörrantag där. Det känns, tänk om någon bara, vad gör du? Det skulle skitstelt. Ja, du bara mäta. Ja. Åh, det var ju skitbra. Åh, jävlar.
mackigt så här. Är du ganska mackig, älskling? Här sitter jag bara inte på platta stenar. Jävlar! Ser ni Stockholm? Nej, jag ser vi Stockholm. inte intresserad av Stockholm. Kolla de där då. Nej! Är det ännu mer high-Q här? Vad är high-Q? High quality. Ska jag kolla? Klicka in på dem där, då blir det mer... Det är måndag idag, va? Mm. Ja, idag är måndag. Den är så här gjord här på Gotland. Det är typ en av dessa gotländska keramikställena som gör det. Så här. Är den här fancy? 65 kronor. Alltså det är ju en ljuslykta. Ja. Alltså, det kanske blir ballt ljus om man tänder ett ljus. Ja, alltså för de gör så här serier som ser ut just så här, det här typiska. För de gör så här, alltså glas och sånt och vinmuggar och så doppar de liksom i det här... De finns i olika färger, så gul och rött och det ena och det andra. Men det här är så här typiskt, här, detta är från Gotland. Nice. Här är en inbiten gotlänning som kan allt. Ja. Vi är på loppisrunda idag, för det är dåligt väder idag igen. Gud, jag förklarade dåligt. Jag förstod var att man doppar de här i någonting. Och ja, det är ljuslykta. I alla fall här från Gotland. Ja. Det är dåligt väder idag igen. Så vi tänker att vi kör en liten loppisdag. Ja, vi har inte gjort så mycket. Mer än att bara mysa i huset. Och den här toppen jag har på mig måste jag demonstrera. Den här är den virkan. Jag älskar den. Nu ska jag se om jag kanske hittar någon present till Johanna. Hej älskling. God morgon höll jag på att säga, men god dag. Det är en ny dag idag. Hittade du något på Röda Korset? Nej, gjorde inte det. Får se dig då. Jag visste inte vad kom, men bara... Jag håller på att kolla lite loppisar. Ja, alltså av någon anledning så är de flesta loppisarna stängda nu. Och det är, that makes sense, för folk kanske jobbar liksom. Och de flesta loppisarna har ju folk hemma i sina hem. Eller sina garage, eller bodar och lador. Alltså jag gick loss på den här lilla shoppen de hade. De hade massa härliga kryddblandningar och oljor och marinader. Så det köpte jag. Så nu ska jag hämta Eden, för jag tänker att vi ska äta någonting litet här. För ikväll ska vi äta middag med Kylie som bor här på Gotland. Så vi måste äta någonting litet. För det är ändå några timmar kvar. Älskling, jag har shoppat. Vill du se? Så de här påsarna, det är kryddblandningar som vi ska ha. Mm. Och det under är till Johanna. Så du kan ta ur påsarna, för de är till oss. Mm. Det där gillar ju hon. Mm. Så jag tänker att nu är vi färdiga med hennes present. Gud vad fint. Ja, verkligen. Gud vad duktig du är. Tänk, vi tänker att vi ska äta någonting här. Så kom min älskling. Kom älskling.
Kom älskling. Ska jag ta med denna? Ja, det kan vi. Kom in. Är det någon mensvärk? Så sjukt att så fort min tar slut så kommer din vibe. Ändå vibe. Ja, det är fint i typ. Det tar mig noll till typ. Jag kan göra det, kommer jag klara idag när jag kommer den. Ta dig noll till. Men det gör noll. Gudden äter alltså pannkakor och dricker öl till. Jag tog någon falafel med hummus och grönsaker. Och du hade någon till kolja. Kolla denna. Och så lammfärsbiff. Oj, det där såg jättegott ut. Men det stod liksom att det skulle vara laktos i den, så jag vågade inte ta den. Men då är det väl bara den lilla bara såsen. Den. Ja. Oh. Ja, ja. Du får smaka. Ja, oh, tack. Gud, Tina pekar på den här busken och bara, åh, kolla nätet. Ja, oh, där är ju en larv. Det är massa larver. Det är de som väver det här nätet. Kolla. Ja, där. Och kolla, alla buskarna är helt täckta. Kolla den. Kolla den. Kolla. Ja, kolla mitt ben, jag visar. Åh jävlar, vilka vågor. Här kan man surfa ju. Jag surfar redan. Det var god mat vi åt. Så nu går vi ner till vattnet för att inspektera stranden. Kanske hitta några fler snäckskal. Jag vill hitta en fin sten och ha på balkongen. Om man får ta sten från Gotland, det vet jag faktiskt inte. Vänta, jag måste ta en bild. Ni får göra vad ni vill. Isola bella. Isola bella. Men det beror ju på om ni vill sitta här eller om ni vill ha sånt. Det känns som att man måste gå till vitt. Jag ska göra det. Skål! Oj, skål! Oj, det här var så gott! Det smakade lite lakrits under tiden. Det var verkligen fruktigt. Ja, fruktigt. Jag gillar det. Säger vi och sväller ner min Cosmo. Nu glömde jag att filma maten, men det var gott. Men vi var ju så nya. Ja, så jag bara... Men alltså jag var nog inte vrålhungrig, men jag var så jävla sugen. Jag kastade i mig. Mm. Kan inte vi byta en kropp? Lomera precis som likadant. Också att du sparat din kråka så tog slice. Vad är din portabello på och allt som ska på? Alltså det är ju inget jättebra byte. Alltså vet du vad? Jag vet gärna om det är kallt. Vill du ha en kamp? Ja, alltså, jag smakar min kål lite. Jag äter heller inte kallt. Det är det bästa. Det är jättegott. Det är därför jag sparar dem. Och så såg man om man har joli. Ja. Jag doppade kant i den här såsen. Det var toppen. Mina kanter is for the use of somebody else. Det är bird. Sankt Erik. Och så såg jag att vi kikade in så att man framstängde. Ja, mitt ansikte på. Vad var detta? Det var alltså en sån här, fast den är nu i bäst skick. Så vi tittade in så han bara stänger. Hur var det nu pågående? Ja men alltså det var så fri entré och man fick gå in och sätta sig. Hon sa this is hell, this is not this. Vi är inte väl. Ja det måste ha varit det. Det blir istället att jag har typ nagellack. Sen hittar jag väldigt sällan ringar som passar. För jag är ganska du har alltid varit en nageltjej. Alltid målade en nagellär. Men jag måste ha large.
thoughts are spinning round in my head. My boss holds it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on air. But I won't let you know, and I know how it goes. It's supposed to feel incredible. It's too bad you had to leave. Please come back now, baby, where were we? Said you changed and a lot. Got the memory still popping up. Show me your heart, show your mind. You go first, I rewind. You're my soul. Och vi är vid Blå lagunen. Och vi ska bada. Hur många grader tror ni det är nu? Två. Va? Känns som mer. Det skulle vara typ 24, tror jag. Ja. Sommarvärme, vilket som. Kolla här. Är du taggad, älskling? Ja. Vad är det för snygging? Wow. Hej. Fan vad det är en bajs. Jag skulle öppna den toalock och slå lite bajs. Åh, oh, perfekt. Ja. Åh, oh, nu skulle jag ha haft med våra filt, älskling. Det är nästan som man behöver ha tofflor om man ska bada här. Ja, lite grunt. Lite vassa stenar. Jag har ju att liksom fylla på här bara för att det ska vara barnvänligt. Innan var det bara styrt rakt ner. Mm. Det är lite tråkigt. Ja, det var ju typ det när jag var här när jag var liten. Ja. Not. Jag håller på att veka en roulette till Millie. Millie! Så nu är Anna Kipan på det här. Va? Jag kan inte säga det här. Varför? Nej, jag kan inte säga det. Finns inget att se då? Burn baby, burn! Välkommen till vårt badrum. Vi har bonat in oss nu. Det är ju sista heldagen här, eller ja, sista kvällen här. Så att nu tänker jag att jag ska duscha och tvätta håret. Så det är fint ikväll. Och jag har fått... Har det tagit dig? En lagom bränna. Ändå! Ändå lagom bränna. Jag har verkligen inte bränt mig. Och jag har varit så jävla noga med att smörja in mig. Alltså jag har 50... på hela kroppen. Och sen har jag liksom fyllt på
under dagen med en så här face mist som jag liksom har sprayat på kroppen också för att jag inte orkar smörja. Men alltså, Tina är ju tyvärr helt bränd på hela kroppen. Så det visar ju verkligen liksom hur bra det funkar med SPF. Och min plan det här året är att jag ska få en hållbar bränna. Jag ska skydda min hud och jag ska ha en hållbar bränna. Så det här känns som en bra start. Alltså, duktiga jag. Vi som ska hem till Stockholm nu. Vad är klockan nu? Ja, klockan är 4:30 på morgonen. Om en timme går Gotlandsfärjan. Det har varit otroliga dagar här på Gotland. Och jag är så glad att vi fick följa med. Och anledningen till att vi ens åkte hit var ju för att fira Tina som förlorar. Nej, Millie som förlorar. Det här har varit en överraskning från Tina till henne. Så har vi fått vara med på den upplevelsen. Eftersom vi lämnar Gotland nu så tänker jag att jag avslutar Gotlandsvloggen. Tack för att ni har kollat. Glöm inte bort att prenumerera. Och så ses vi i nästa video. Hejdå.